Välkommen till Filippinerna. Hej Maja! Hej! Oj vad mörkt! Vänta! Hej Maja! På våran privata båt som ska ta ut oss till våran strand idag. Ska vi ut på sjön? Ja. Ja. Nej, till havs. Till havs, till havs. Det var någon sån snör om en räv också. Nej. Det ska inte jag. Kolla vad fint. Melona! Skål! Kom alla, vi har bord. Hur känner du dig Maja? Vi ska åka zipline och Maja är höjdrädd. Bra idé! Har du panik? Jag klickar lite att jag släpper på ringstolar i gympan och skolan. Då känns det här som en jättebra idé, Maja. Majsan gör sig redo för äventyret. Som i Wild Hills, det stora äventyret.
du kan väl inte hålla för näsan. Det är jätteskönt. Kan jag hoppa i? Ja. Och ett, och två, och tre. Jag har orkel på dig. Vad fan är det för näsan? Måltid. Jag har ris och melon och vatten. Maja har ris, melon och vatten. Inget vatten. Inget vatten. Maja spillde ut sitt vatten. Det var ju tråkigt. Nej, för vi är vegetarianer här i Filippinerna. Nu är lunch. Världens sötaste bit. Vi har precis klättrat upp för en ännu längre trappa. Vi är lite trötta. Nu ser du mig. Lite smått anfådd. Hoppas det är värt det. Det här ska vara en innersjö, va? Ja. Jag hoppas vi att det är också. Nu sitter vi på Manilas flygplats och ska flyga till Singapore. Boarding klockan 10. Klockan är så mycket som 09:29. Och Maja har spelat in ett intro här innan, men Emma tycker att jag är lite stel. Du var lite stel. För att jag byter röst. Det är så här som när man så här, ska hjälpa någon typ när man jobbar. Du vet, så här, kundservice-rösten. Hej! Inga problem. Ja. Ja, nej men absolut. Det är jag på spik. Sådär, då sitter vi på flygplatsen och vi är jättenöjda med vår... Gud vad stel jag är. Ja, det är som vanligt bara. Nej, och det var allt för denna resan till Filippinerna. Det har väl gått bra. Vi har varit sjuka. Vi har varit sjuka, det var inte skitkul. Ja, nu det finns värre saker i livet. Nu är vi på väg till Singapore. Och det är där ni ser oss nästa gång. Vi är jättetaggade. Och det är där ni kommer se oss nästa gång. Och det var allt för Filippinerna. Tack och hej. Jo.